Hejsan, hejsan. Här är det. Stig på, stig på. Tack så mycket. Ja, det är klädhängare bara att hänga upp. Trevligt att du kunde komma. Ja. Är din bror hemma också? Ja, han sitter i vardagsrummet. Fast han håller väl på lite med sitt eget, så vi kanske inte ska störa honom. Ja, precis. Ja. Jag har tänkt på det du sa sist. Om själen och medvetenhet. Ja, precis. Om vi är andar förankrade i våra kroppar, vad består då detta andeväsen av? Materia så som vi känner är något som vi upplever i våra sinnen. Men själva sinnet eller anden kan vi inte uppleva eftersom det skulle kräva att vi gick ut ur oss själva och jämför med något annat. Hjärnan fungerar inte riktigt så. För våra tankar gärna kan ändras processa minnen om det som redan har hänt. Och då har hjärnan redan bearbetat minnet. Vi minns endast händelserna i sig, inte hur vi uppfattade dem. Brorsan, kan du vänta lite i vardagsrummet? Vi har en diskussion här, så jag kommer till dig alldeles strax. Det är därför som vi bara kan vara säkra på att vi är döda.